Ja, det här är Antipeko Warriors som talar just nu. Eller Perum om ni så vill. Vi har skickat Olle, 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 Olle för att intervjua mannen, myten och legenden Donald Trump. Och över till Olle, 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 Olle. Ja, där Olle, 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 Olle. Som ska intervjua Mr. Trumpan här. Jo, du känner till sanningen om Barack Obama. Kan du berätta den? I'm just gonna come out and say it. Because this is what everyone is thinking. So I'm just gonna say it. Obama is a huge nigger. Ja, fast det vet vi alla redan. Fast kan du nu avslöja sanningen om honom? Obama is a huge gay nigger. Ah, det var för onan det. Obama is a huge gay nigger from outer space. From Uranus to be more specific. Ja, han säger det att Obama är en bögnigger från yttre rymden. Jo, Mr. Trumpan, vad mer har du att säga om Obama? Obama's wife has a bigger penis than he does. Ja, sa han det, eller hon, eller... Ja, fast hur tar vi reda på det? Grab about a pussy. Ja, det kan funka. Ja, då är vi klara med intervjun och vi tackar Trumpan för att han avslöjar sanningen om islamistkammaren Obama. Ja, där är Olle, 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 Olle. Tillbaka till studion. Ja, vi tackar både Olle och Donald Trump. Adjö, mina vänner! Bring down, da da, what for, daddy-o? There's whiskey in the jar. Bring down, da da, what for, daddy-o?